Thank you.
spelat var en nyskriven komposition som jag kallat för SOT. För drygt ett år sedan så hade jag ett mycket givande samarbete med Göteborgs kammarkör och deras ledare Gunnar Eriksson. Och utav det mötet har framsprungit en svit för kör och orkester. Och Gunnar Eriksson har funnit texter ur Predikaren till vissa partier i den här sviten. Och den kommer vi nu att framföra. Som ett blomster som
Oh.
Vi ska fortsätta med en komposition som jag skrev för 12 år sedan. Bluesport. Thank you.
utan då som han ska spela en komposition som jag skrev 1952. I år 1972 har jag fått en text av programmets producent Gunnar Möllerstedt. Och det är till kompositionen Late Date. Tillsammans med Göteborgs kammarkör och med kompet så ska jag spela den. Jag ska avsluta med titelmelodi från en kollektion som är inspelad 1964. A Portrait of My Past.